Za držka to. A? Papi, kaj sakaš? Ajde, Dimo! Čut! Thank you.
każda ma taką. Ajde, da se. Ajde, da se.
Ajde!
Pezzo, odora, prova Pezzo! Prova! Ja, det är speciellt, det är mycket.
Vamos que la vieve.
Il y a l'Orienté. Ma poi a freeze, Daniel!
Ma non darmi le fatte! Avete un cattivo, avete un cattivo!
Fokus! Ligger bara. Du dödar matchen nu. Gubbar, vi kommer här. Gubbar, lyssna här nu. Hej. Nu vill jag att ni tar ansvar. Ni har släppt den vänsterkanten där. Hela tiden. Jag har sagt till er. Daniel, Dino och Dejan. Snacka någon. Om ni inte orkar så får ni turas om i så fall.
För de kommer där, då blir det att Filip, ska Filip gå upp eller ska han stanna? Stannar han så kommer de i full fart. De har nian som är hur vass, hur snabb som helst. Kommer han mellan våra innebackar. Om hur Filip tar steget upp. Backar vi så gör vi. Nu gäller det laget framför allt. Det är laget framför allt. Är det så att vi måste byta så byter vi. Men ta ansvar och låt mig inte göra ett onödigt byte. Kom igen nu gubbar. Defensivt spelar vi jättebra. Det enda jag vill, Soran och... Nej. När bollarna kommer. Ibland så går vi dit och lite tofatt. Så tar det på dubben så blir det stött. Det var så under 20 minuter. Vi hade inga bollar med oss. Hey!
Thank you.
Bravo! Bravo, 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 b
Det är mitt låt, jag är hemma. Jag har alla låter hemma. Ništa ne. Evi Jura!
Jag kan inte lägga på. Nej, jag har inte lagt på.
Come on, come on.
Thank you.
Zuki! Zuki! Ja, det är bra.
Čekaj. Čekaj, da izlezam tamo, ja ću go pravim to. Thank you.